Men säg god morgon, god morgon! Sveda kan, nu är jag så här uppe tidigt igen och spelar in ett litet avsnitt. Jag är helt ensam, lite tråkigt, softis var innan sväng, men ja, han har väl ett jobb att sköta så att han försvann lika snabbt igen. Jag tänkte faktiskt... Och där förstördes mitt intro. Det var ju så jävla typiskt. Jag tänkte göra så här. Jag ska bara gå bort från regnet. Jag tänkte sitta här ute. Och så tänkte jag säga att vad det är lugnt och skönt här på natten. Men vad irriterande det är med mina jävla kacklande höns här. Men det hör man ju inte från regnet längre. Vad jobbigt ljud. Så att jag satt och letade lite här. Jag hittade en soundmuffler heter den. Som tydligen kan dämpa ljudet från alla de här. Men vad fan, nu får det ju sluta regna. Men det är natt. Så att jag gör så här att om jag går och lägger mig. Så kanske det har slutat regna till morgonen. För det gör det ibland. Sluta. Jag ser solen, sluta regna då. Så är jag. jo. Det var här. Ni hör detta. Nu har jag ändå sänkt volym till er så ni hör det inte lika högt som jag. Men jag tycker det är måttligt irriterande där. Men jag satt och letade, jag tänkte göra ett sånt avsnitt där jag bara går igenom och letar lite nya roliga saker att göra. Jag har fått lampor. En fancy lamp. Och fancy lamp. Kan man sätta både tak, golv och man kan även sätta det på väggar så här. Så det blir typ som en tavelbelysning. Nu sitter den ju inte jättesnyggt där kanske. Men man förstår ju hur den ska göra. Hiss är det någonting som jag har funderat på att göra. Men jag hittar fan inga Enduro-purlslå. Hittar jag inte. Så att det får helt enkelt vänta med det. Jo, man gör i alla fall en vanlig noteblock som jag hade förberett här. Boink, sätter in den. Kastar in bomull runt om och så jävla lätt är det. Sitter jag svär mitt på morgonkvisten, men ja. Det är inte morgon när ni ser detta, troligtvis inte. vi ska se om det fungerar. Den ska räcka 8 block. Så vi räknar hur stort detta är. Det är typ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 är den. Och sen borde det väl vara typ en 8. Hur brett är det här? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 också. Så att om jag ska sätta den kanske... Ja visst fan. Ja, så lätt är det att vänja sig vid någonting. Till exempel den här. Eller fan, den menar jag. Som jag hade vant mig vid. Jag vet inte, fan kan jag se det någonstans här? Ni ser mitt liv. Här. Jag har lite överkurs här. Det är för att jag har 30 HP numera istället för 20. För att jag fick en spruta med lite konstiga saker av UFO. Och då fick jag mer HP. Det blir bra. Så ja. Ursäkta. Om jag gräver ner den här så borde den ju täcka allt. Åh, min röst min röst försvinner på morgnarna. Jag sa senast att nej, jag ska inte spela in på morgonen mer. Ändå gör jag det. Om jag sätter den, hur långt är det? 1, 2, 3, 4, 5. Ja, men det borde räcka om jag sätter den typ här nere. Och i vanlig ordning så använder jag inte någon... vilket skutt. I vanlig ordning så använder jag inte någon spade för jag tycker det är slöseri. Nu ska jag se om det fungerar. Lyssnar vi? Vilken skillnad. Fan vad underbart. Ja. Jag har inte sänkt det andra ljudet. Fan vad bra. Där fanns också någonting som heter Rain Muffler. Men jag vet inte hur många block den är. Nu ska vi se. 64 block. Oh!
Frågan är vart jag ska ha den. I och för sig 64 block. Jag kan ju sätta den här under. För det borde ju täcka uppåt och sådant ändå. Den är given också. Kanske borde gräva ner den i trädgården också. Om jag är ute och mekar i trädgården när jag håller på. Då ska jag säga rain muffler. Då är det... Oj, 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 oj. Det här har jag inte bomull till. Jag hade behövt... Jag har dem bara. Och några så här random block. Det är någon som ville jag skulle göra studsmatta av den här. Det ska jag göra också någon gång. Men grejen är att jag har inte så jättemycket plats till... ja, var ska jag ha den? Här är mina fina träd. Jag har precis börjat odla blåa träd istället. Gråa träd använder jag för att få ghostwood som jag använder till golvet på nedervåningen. Inte det utan där under. Blåa träd får man... Kan jag visa här. Går vi igenom UFOs dörr som vi kallar den. Eftersom det är han som har gjort den. Man får... lapis lazuli får man ifrån blåa träd. Så jag ska odla blåa träd. Jag hade kunnat sätta en sån här felling turtle så att allting sker automatiskt då. Nej. Alltså jag är ju sån. Jag vill göra det manuellt. Men den här regngrejen, den hade jag velat ha faktiskt. Men den kostar asmycket bomull så den får helt enkelt vänta. Jag har bomullsblommor här. Jag hade väl behövt en sån där golem eller vad de heter. En bomullsplockare, men... jag vet inte om det är så politiskt korrekt faktiskt att ha en bomullsplockare. De här växer ut relativt snabbt. I för sig, jag har ju en sån här. Vi kan ju dra på lite faktiskt och få en del här. Om jag står och gör så här en massa. En stund. Jag hade kunnat sätta upp en sån här sprinklar hade jag. Men rent generellt så tycker jag inte att de behövs så ofta. Det skulle väl vara till de här bomullsgrejerna i så fall. Vi kan ju kolla upp vad de kostar och vad som behövs annars. Ska vi se här. Sprinkler. Okej, okay, här är två stycken. Här är en avancerad och en mindre avancerad. Då behöver en redstone torch och den är inga problem. Men iron bars, järn är någonting jag inte har mycket av. För att jag har helt enkelt inte börjat någon quarry eller så. Jag måste göra någon sån här jävla mining turtle och göra en lite manuell. Bara så jag kan få lite mer. För att få järn, för det här krävdes ju jäkligt mycket. Det behövs ju 6 stycken för att göra de här. Så det är 12 stycken iron bars. Men sen tror jag bara det är sätta. Eller jag vet faktiskt inte om man behöver koppla någonting till den. Men det kan vi ta reda på. Hur kan vi göra det? Jo, nu ska jag sväva fram här och ta lite sats. Går det fortare? Det var ett tag sedan jag hade lite folk med mig här. Men se, vart vågar jag landa? Vart vågar jag landa? Jag vill inte förstöra hans såna här... befruktade saker. Aj! Tog det så jätteförsiktigt så jag ramlar ner så försiktigt. Tog det, vad fan! Det klarar sig. Fan vad rädd jag blev. Nu ska vi se här. Han har en vattentank på vardera hörn. Men hade han inte sprinklar så här? Okej. Okay. Då vet jag faktiskt inte riktigt. Jag hade för mig att han hade en sprinkler här uppe. Han har väl kanske haft det då. Jag skulle se hur den fungerade bara. Men då skiter vi i den. Ja, nej, jag får väl helt enkelt stå och göra en massa bomull. Tråkigt. Jag får se om jag orkar. Okej, jag ser här att jag har 48 iron ingots som jag har fått av någon. Jag kommer inte ihåg vem som har gett dem till mig. De här har jag fått av UFO. Det är jag jätteglad för. UFO, du är så snäll. Du är så snäll. De här får jag väl använda då. Då ska vi se här. Det var ju såna först. Och det är bara så. Duk, duk, duk. Jag tror det kan vara rätt smidigt.
Ja, den här saken ändå. Även om det går åt en jävla massa bomull. Eller massa iron. Och sen var det såna och en redstone torch. Ska vi se här. Då tar vi en redstone. Och så tar vi en pinne. En pinkor. Så, den kan vi göra så här med. Så. Jag hoppas jag inte behöver göra någonting speciellt med den. Ska vi se här. Då är det järn och iron. Iron redstone. Nej, skitsamma. Jag kommer ihåg det. Jag är jättedålig på att komma ihåg de här märkt. Men det var ju helvete med min röst idag. Ska vi se här. Upp med dem. Åh, vad det gick åt. Ja, vad det gick åt. Jag hoppas att jag inte behöver göra någonting mer med den. Fan vad det var skönt att få tyst på dem. Jag hade behövt få hit kor och grisar som sagt. Men fan, där är inga närmare. Jag vet att det är ett stort område den täcker, men om vi sätter den på den så räcker inte det, utan han behöver någonting mer. Fan också! Det där får jag väl helt enkelt kolla upp i... Ja, på Google! Google! Googlush! Och nu är det natt, så jag tänker att stå här när jag googlar. Au. När jag googlar så går jag inomhus. Då står vi här inne och googlar. Så, nu ska jag googla! Den där behöver som sagt vatten, sprinklern. Riktigt hur jag ska koppla in den har jag inte den blekaste om. Men jag drar en liten chansning här. Jag står och steker lite sand nu för att göra glas. Vissa säger kokar sand, vissa säger steker sand. Jag tror att jag säger steker mest. Och sen pipen, om jag inte minns fel. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Vi gör inte för mycket. Så gör vi såna här bara. Och detta ska vara... Jag vet inte om den... kan ta vatten. Nu ska vi se här. Pipe. För att jag hittade här... Fluid pipe. Jag vet inte om det måste vara en sån. Och då behöver jag... Nämen. Beeswax. Finns det inget annat sätt att göra den? Nej, jag hoppas på att den här fungerar. Vi får se helt enkelt. Ingen aning alls. Nu är jag ute på udda äventyr. ska se, den står där. Det kommer vara jättefult, men det skiter jag i. Om jag sätter den typ ner i... Oh, jäklar vad du skrämde mig. Jag såg munnen på honom. Fan. Om jag bara sätter den. Nej, fan. Va, hur går den med? Nej, jag har ingen... Jag slår med ett ägg. Så, jag har ingen... vad heter det? Pickaxe med mig. Oj, jag kanske ska hålla i dem. Så... den ser ju inte ut att kunna transportera vatten här väl. Tror jag inte. Fan. Jag får ju ta hjälp av Google igen. Men innan jag gör det så vill jag gå in för att det är natt. Och man vet aldrig om det dyker upp någonting som vill spränga skiten av mig. Creepers är något av det värsta jag vet i det här spelet. Ja, jag får söka. Okej, så det finns... Två sätt att lösa detta på. Antingen kan jag slå upp en guide och använda mig av den. Eller så kan jag chansa lite och försöka lära mig själv. Vilket jag alltid föredrar att göra. Så att nu har jag... Jag ska lägga ner den här så jag inte blir av med den. Min jävla hink var borta så jag fick slösa järn på en ny. Det var lite irriterande. De här pipesarna ute i havet struntar vi så länge. Jag gjorde så här att jag gjorde en sådan. Sen längre fram. Jag har vatten här under, kommer jag på. Undrar om jag kan nyttja det på något sätt med någon pipe eller så. På något sätt i alla fall så ska jag få evighetsvatten till den. Men jag vill mest se så att det fungerar nu. Så att vi ska göra så här. Manuellt. Och väldigt tråkigt. Då ska vi se. Kan man göra så här? Ja. Vilket håll ska jag sätta den här åt? Jag satte den från det hållet innan, då blev den fel.
Jag vill att den ska... Det stod, sätta den direkt på en tank för helvete på guiden. Jaha, då börjar jag bli lite osäker här på hur man gör. Så tråkigt. Går man in för att göra någonting häftigt då? Och visa någonting kul och så blir det så här. Om jag bara sätter den in till. Jag får tyvärr ta bort en sån då. Om jag bara sätter den här in till då. Jag kan inte sätta den på sån. Då måste jag... Så. Nu fungerar den. Ja, vad underbart. Då kan vi få lite bomull här. Jag ska plocka bort lite av det där sen. Men ska se, om jag plockar nu så ska vi se hur snabbt det växer. För det här är ju... Det här var bra gjort av mig. Det här var jättebra. Ja, nej, jag är ju sån liksom att vad fan, jag vill inte slå upp allting. Utan jag vill ju gärna lära mig det själv. Au. Oj, jäklar, här växer det gräs och skit också. Ja, jag hade ju kunnat sätta den längre ut här egentligen. Nej, de här är ingenting som behöver växa snabbt så det strunt samma. Ja, det gick ju inte jättemycket snabbare så att jag vet inte om det var jättelönt att göra det här egentligen. Men det har ju en viss effekt ser vi ju här. Ja, det är ju fint om inte annat. Ha en liten sprinklar. Så växer det lite naturligt gräs och sånt också. Lite blommor och skit. Men jag tycker det är konstigt att det inte kommer här. Här har inte kommit något gräs. Här kom gräs direkt. Och de här verkar inte... Ja. Jag vet inte om det gör någon jävla nytta. Men där kommer i alla fall vatten. Vi ska fylla på den här lite. Men det kan jag ju börja inte spela in när jag sitter och gör för det är ganska tråkigt att springa här med min ensamma enkla lilla hink fram och tillbaka bara för att få i lite vatten i den här. Kan det vara så att det inte var tillräckligt med vatten? Jag får se nu. Vi får se när vi kommer upp igen. Men vi får se vad vi ska göra nästa avsnitt här för att det var ett tag sedan jag hade med någon... På tråden höll jag på att säga. Det var meningen att jag skulle spela in lite med Skoffert igår. Vilket inte är igår när jag har lagt ut detta. men vi hade tänkt att spela in någonting. Men det blev lite sent och vi orkade inte och sånt. Kolla, vad konstigt. Det blir hål här ibland. Jag vill inte ha ett hål i vattnet. Kan jag laga det hålet? Nej. Ja, då får det vara ett hål i vattnet då. Hur nu det fungerar, det vet jag inte. Men ni får helt enkelt ha det helt underbart. Så får jag vänta med den här regnmufflaren tills... Nej, det här var bara onödigt. Det var bara slöseri med järn och skit. Fan också. Ja, nästa avsnitt så får vi se om jag äntligen kan få loss någon förbannad... vad det nu heter. Ska jag få loss då? Vad heter det? Vad pratar jag om? Jag ska få loss... Jag har ju så jag kan göra massa mer bomull. Jag ska göra... Tomteblå ska jag... Jag måste göra någon mining turtle och sådant. Vi får se vad som händer. Tills dess, ta ett lugnt. Ta ett hårdrock.